Det ska handla mer om just kemvapen nu. Precis, som ju Ryssland eventuellt ska använda sig av då i staden Mariupol. Än så länge obekräftat som sagt, men anklagelserna utreds av Storbritannien och Australien. Mm, och precis som Therese berättade här, att vi kan säga att Ryssland har använt kemvapen då i kriget i Syrien tidigare. God morgon och varmt välkommen, säger vi till Joakim Paasikivi nu, som är lärare vid Försvarshögskolan. God morgon. God morgon. Ja, hur ser du på de här uppgifterna om en eventuell attack med kemiska stridsmedel i Mariupol? Ja, det är som alla säger, att det är väldigt svårt att bekräfta någonting. Och de här, ska vi säga, symptomen och tecknen skulle kunna vara praktiskt taget vad som helst. Så att det här måste ju utredas, men just nu så går det inte. Mm. Vad skulle det i så fall handla om för kemvapen som Ryssland ska ha använt? Ja, det där är också väldigt svårt. Alltså, det är inte, jag är ingen expert, de har vi uppe i Umeå på Totalförsvarets skyddscentrum som ju är världsledande. Men att det inte har varit några starkare symptom än yrsel och andnöd, ja, det skulle kunna vara praktiskt taget vad som helst. Att man skulle kunna ha någon tårgas som det har förekommit uppgifter om, som han blandat i något annat. Men de seriösa stridsgaserna verkade inte vara, alltså nervgaserna eller de vävnadsskadade. Så att man har nog inte tagit steget så långt än, tror jag. Det är jättesvårt att bedöma förstås, men hur troligt är det att Ryssland har använt eller kanske kommer att använda kemvapen i Ukraina? Jag tror inte att man har det. Jag tror och hoppas att man inte heller kommer att göra det. För det kommer att vara ett väldigt stort steg att gå från ett konventionellt fruktansvärt krig till att också använda massförstörelsevapen. Alltså det, kemvapen och kärnvapen är ju massförstörelsevapen, så att det här skulle vara ett politiskt oerhört stort steg. Mm. Ukrainas vice försvarsminister sa ju igår att det kan röra sig om fosfor. Mm. Hur funkar fosforbomben? Ja, fosfor, antingen så kan man ha det för att belysa på natten, alltså lysgranater med en fallskärm, och så lyser man upp det som finns under. Eller så kan man använda det som för att lägga rök, för det blir en väldigt kraftig vit rök. Men själva fosforpartiklarna, de vit fosfor som vi pratar om, de brinner i kontakt med syre. Så får man dem på huden fortsätter de att brinna. Man kan hälla vatten på, så slocknar de, torkar det, så börjar det brinna igen omedelbart. Och det här kan liksom brinna igenom ner till ben och så vidare. Så att det här är ju fruktansvärt. Men det är inte ett kemiskt stridsmedel i sig, om man inte använder det för att kväva folk i trånga utrymmen eller sånt. Utan det är tillåtet som belysning, det är tillåtet som rökmedel, men man får inte skjuta det på människor. Okej, så där finns någon form av kryphål att det inte räknas in som ett kemvapen. Men vilka är de andra kemvapnen då som användes? Therese nämnde saringas. Ja, och det är ju nervgaserna då som går på vårt centrala nervsystem för att förlama muskler, andning, så att man dör under konvulsioner och plågor. Och där finns det VX och sarin och soman och Novichok då, som används mot Navalny och Skripal. Och de här är ju, ska vi säga, de är förbjudna och alla ska ha förstört sina lager. Det finns ju goda skäl att tro att ryssarna inte har förstört sina lager, för de har ju faktiskt använts här. Men det är också ganska komplicerat att använda dem. Får man välja, ska man släppa ut dem i gasform, i aerosol eller vätskeform? Hur ska man göra? Hur ska man sanera om man ska gå in med egen personal? Alltså en rad praktiska problem också. Mm. Många är ju förstås oroade att vi skulle hamna i den här situationen. Går det att skydda sig mot kemvapenattacker? Ja, det gör det. Om man har, ska vi säga, skyddsrum med filter eller skyddsmask och någon skyddsdräkt eller plast, så att droppar inte tränger igenom. Men då måste man vara väldigt försiktig. Får man det på huden, en nervgas, då tränger igenom huden och dödar på det viset. Så det är inte bara genom inandning. Det beror på lite vilket medel det är, men man måste vara i, ska vi säga, direkt kontakt, antingen med vätskan eller med det här gasmolnet. Så att slipper man det, så klarar man sig. Det skulle vara ett väldigt stort steg, var du inne på, att börja använda sig av kemvapen. Om det steget skulle tas, hur skulle väst reagera då? Jag tror att det enda svaret är väl starkt. Men vad det praktiskt innebär, det är inte jag man att svara på. Jag vet inte om NATO skulle gå in, om väst skulle gå in med trupp och hamna i krig med Ryssland. Det är naturligtvis en möjlighet. Sen finns det ju andra möjligheter, ännu starkare sanktioner och sånt. Men det här är en tydlig markering nu från alla, från Biden och neråt, ska vi väl säga, att det här är en linje som man inte får gå över. Vi ska släppa iväg det alldeles strax, Joakim, men jag tänkte bara rent
allmänt när det gäller det militära läget. Hur ser du på situationen i Ukraina just nu? Just nu så är det förhållandevis lugnt utom i Mariupol egentligen. Alltså det pågår ju mindre strider längs hela fronten, men inte någon större manöver. Så vi väntar på att det ska börja bli manöverkrig i Donbassområdet. Men ryssarna för in förstärkningar, de gamla slitna förbanden i Ukraina gör samma sak. Så att vi väntar väl mest på det. Mm. Så de förflyttar trupp från Kiev och det misslyckade anfallet där till Donbassregionen? Ja, utan att de får vila egentligen, våra tecken. Så vi får väl se då hur länge de får vila, ska vi säga, i Donbass innan de sätts in. Men de är slitna. Stort tack Joakim för att du kunde vara med oss den här morgonen.